I den här filmen går jag igenom hur du kan starta upp en multi-output-instans med Easy Drummer. Och den här instruktionsvideon gäller egentligen alla tredjepartspluggar, framförallt då kanske trumpluggar. Multi-output, det innebär att vi får möjligheten att kunna separera kanalerna, det vill säga kick på en separat kanal, snare på en separat kanal, hi-hat på en separat kanal och så vidare. Och det här startas inte automatiskt med en ny instans. Så det som är bra att göra om ni använder Easy Drummer eller andra trumset utifrån, så spara det här som en template sen, så slipper ni göra de här momenten om och om igen. För det är lite bökigt så, man måste göra några inställningar. Och det här är ju skillnaden då mot att vi dubbelklickar, starta Drum Machine Designer här till exempel, Logics inbyggda trummaskinsplugg. Och så startar vi upp en preset här, bara vilken som helst. Och då ser ni här att då är ju den i multi-output redan klar här. Allt är färdigt. Jag tar bort den helt och hållet, stänger ner biblioteksfönstret. Yngve-knappen. Och sen så gör jag så här att jag går till instrument. Går till AU Instruments, Tune Track, för det är där vi hittar Easy Drummer. Väljer inte stereo, för väljer jag stereo så får vi helt enkelt en stereobild av vårt trumset. Visst, man kan gå in i mixen i Easy Drummer och finlira lite sånt. Men vi har definitivt inte samma kontroll över kanalerna som vi har om vi väljer multi-output. Så vi väljer en multi-output-instans. Och då ser ni här att det är fortfarande ingen pil som har kommit upp här. Det liksom har inte hänt någonting och det står inst 1. I det här fallet, hör och häpna, så kommer jag alltså inte namnge den här instansen än, för att vi måste göra klart multi-output-grejen och göra en folder stack först innan vi kan namnge här uppe. Annars blir det väldigt fel. Så det vi måste göra nu i Easy Drummer här, det är att vi måste gå till mixen. Klicka på en av de här kanalerna här. Då ser ni 1. Det står liksom, den är routad ut på kanal 1. Men nu ska vi ha multi-channel. Det vill säga att vi delar upp allting så vi kan göra vår multi-output-instans. Och då ser ni här att Easy Drummer helt enkelt separerar de här kanalerna. Och det är lite annorlunda här med kanalfördelningen. Men det är helt okej. Här är det 1:an, 2:an. Sen hoppar vi över 3:an och då blir det 4:an. Och sen 5:an, 6:an, 7:an och sen 10:an. Och sen finns det lite annan information här borta. Så. Och allt detta kanske vi inte kommer använda nu. Men vi ska ändå starta upp detta så att allting funkar som det ska. Stänger ner det här fönstret. Klickar på X för att komma in i mixerbordsvyn. Då ser ni här att det finns en plusknapp. Den kommer inte finnas om ni väljer en stereoinstans av Easy Drummer. Så tänk verkligen på att ni måste ta multi-output, inte stereo. Och sen klickar vi helt enkelt upp flera kanaler här. Och det kommer bara stå typ aux, aux, aux. För det är liksom routat på det sättet nu. Sen drar jag bara in en loop här nu för att visa. Jag tar här och vi kör en mid-tempo straight 4/4 takt. Det kan vara en vers. Och vi väljer den här variation. Bara drar in den där. No. Jag vill bestämma över mitt BPM. Och det här kommer ändå tempo synkas. Och här har vi ju helt enkelt då vår loop. Och vi kan lyssna lite på hur den låter. Okej, den var kanske lite busy. Får markera regionen först, ta bort den. Jag går in i Easy Drummer igen och väljer någon annan variant här istället. Latin Touch, ja visst, det är ju nice. Men ja, jag tänker mer sånt här vanligt standard typ rock, pop, komp,
dra den hit. Som ni vet, som jag tjatar om, alltid ha en takt ledigt här i början. Så börjar låten på takt 2. Ja. All right, då är det så här, där det står inst 1 nu. Där har vi vår kick. Alltså, om vi går in här till mixerbordet. Så ser ni här att det är kicken här. Snären ligger på kanal 2. Då skriver vi snare där. Hi-haten ligger på 4:an, då får vi hoppa över den. Man kan ju routa om detta också, men nu gör jag precis som det står här. Toms har en egen kanal, det vill säga pukorna. Och den låg på kanal 5. OH, det är overhead-mikrofonerna. Det brukar vara 2 stycken som är ovanför cymbalerna och kanske lite bak så för att få en stereoupptagning också. Och ambience, eller ja, den typen av mikrofon, det brukar vara längre bort i rummet för att få, eller egentligen ambience. Och sen har vi kompressor. Den kan vi ju få med också. Nu måste jag kolla här så att jag verkligen får rätt kanaler på allting. Vi hade kanal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kompressorn låg inte där. 8, 9. Där hade vi kompressorn då. På 10:an. Den kanalen som är med reverbet, jag sänker ner den, jag stänger av det för att vi vill ha liksom koll på vårt eget reverb, inte något sånt här stockreverb. Och det är ju framförallt också om vi vill kunna high-cutta och göra sådana här lite mer avancerade inställningar sen i ett reverb. Jag går inte igenom det just nu i den här videon, men jag stänger av detta. Och just nu så är det här jag kommer använda mig mest av, säger vi, i en template. Och sen här, bara där det är tomt, högerklicka, create track. Så får vi upp den kanalen här i main window. Och jag vill ha min hi-hat där. Jag vill ha mina pukor. Jag vill ha overhead-mickarna, ambience-micken som är lite längre bort där. Och kompressorkanalen kör jag också. All right. Då ser vi ju här att då har vi liksom lite information nu. Och här där det står Channel 1, det är någonting sånt som är i en tredjepartsplugg. Det är på något sätt att Logic har det liksom som en sån default-grej. Så den kan man inte ta bort. Så jag markerar första kanalen. Håller nere Shift. Markerar alla. Klickar någonstans här. Create track stack och en folder stack. Nu däremot kommer jag namnge den här till EC Drummer. Jag kommer byta den här audiovågformsikonen till någonting som kanske är lite mer relevant. Ett trumset till exempel, för det är ju det är. Jag kommer också färga den här nu. Nu gör jag en template och då vill jag att den ska vara klar. Och nu ser ni här att den regionen som är här, den blev ju grön och den kommer ju vara det. Men resten som spelas in här kommer få röd färg i enlighet med den. Men jag vill att den här regionen ska ha röd färg också. Så jag kör option eller alt tangenten, det är samma tangent. Och sen C. Så får jag upp min färgpalett. Och färgar den till samma färg som den här. Ja, så det jag gör nu innan jag kommer gå vidare här och visa några bra tips och tricks när hela låten är klar och ni ska börja gå in i mixningsstadiet. Så tar jag en Save as template här först. Och den får heta Easy Drummer. Så, nu har jag gjort en template och alla mina multi-output-instanser och allting sånt är klara. Sen ser ni här att det är ju den här standardfärgen här. Jag tror att vi kan få den till röd också.
Men vi kommer ändå spela in all data här, det är bara det att kanalen separeras ju här. Så att vår mainspår ligger ju ändå här i den här folderstacken nu då. Ja, då är det så här med akustiska trummor som är ganska stor skillnad på såna här one-shot som man använder i elektronisk musik idag. För de är ju extremt välpolerade, en kick är väldigt separerad. Den har, det är ingenting som blöder in från andra instrument eller trumdelar in i kickmikrofonen. Men det är det ju i ett naturligt trumset. Lika så här i Easy Drummer. Eftersom vi har OH och ambience-mickarna. Så. Säg att jag är helt klar med låten. Den är så här lång nu. Och alla trumdelar, allting sånt är klara. Då kommer jag göra så här nu att jag markerar den här kanalen och solar den, då bör det vara mest av vår kick. Ja. Och då kan det vara så att det blöder in lite från de här OH och ambience-mikrofonerna nu. Och då går vi in i Easy Drummer. Nu är vi alltså klara med låten. Det här behöver ni liksom tänka på då. Och här har ni OH och ambience. Man försöker komma ihåg värdet här på ett ungefär. Jag sänker ner. De här, antagligen är det tre mickar sammanlagt som finns i de här två kanalerna. Två OH och en ambience mick. Sen gör jag så här att jag kör en bounce in place nu på den här. Och den heter helt enkelt kick, för det är kicken jag bouncear ut här nu till ett audio track, men jag ska då lämna kvar min source här, live. Så. Jag solar den. Då har vi fått kicken helt separerad nu. Och kicken, gain-pluggen som ni hittar på Utility Gain, den ska vi ha i mono och den ska ju alltid ligga i mitten. Ja, och nu så är det ju dubbla kickar, men det jag gör helt enkelt då när jag har bouncat ut där, det är att jag hittar min kick någonstans. Där ligger ju den då i allting här i Easy Drummer-instansen, det är ju ganska så, ta bort. Och sen får jag gå in i Easy Drummer igen och helt enkelt höja upp där ungefär var det. Yes! Och sen kan det också vara bra om ni ska sidechaina mot en kick, framförallt om ni har gjort det utifrån. Av någon anledning så kan det bugga lite ibland när man gör en sån här folder stack. Så jag hade dratt den här kicken nu helt utanför den här stacken. Så att säga, nu ska vi se, nu hamnade den i den ändå, va? Nej, det gjorde den inte. Perfekt. Den är alltså separerad nu. Och jag kan lägga den kicken här. Och sen kan jag egentligen skriva typ nothing på den här första kanalen nu då. För nu finns det ju ingenting där, för kicken har vi separerat här till ett audiospår. Och är det så då till exempel att vi startar en ny, det blir ett audiospår här. Jag högerklickar och tar software instrument här istället. Och den här vill jag också ha i en annan färg. Så. Och jag startar upp multisamplen här. Och sen så kör jag någonting här, en acoustic guitar, det vill vi inte ha. Vi ska se om det finns någon sån, ja, vi kan ta en sån här elektrisk bas här. Det blir nog säkert bra. Och det var lågt. Jag sänker volymen lite på den här nu.
och spelar bara in lite här nu. Ja. Och kvantiserar den till... Borde räcka med åttondelsvärdet där, ja. Ja. Och här ser ni också då att det är en default-ikon. Och då ska vi ha kick, för det är ju en kick vi har här. Så vi liksom fixar till allting snyggt och prydligt. Och är det så här då att vi av någon anledning skulle vilja sidechaina den här basen lite mot kicken. Så väljer jag Audio Kick Audio One. För det är ju där kicken ligger nu. Den är ju separerad helt enkelt. Trigger Mode, Sidechain. Jag ska inte sidechaina så där hutlöst mycket nu. Utan bara lite grann. Och där var det slut. Ja. Och där hör vi ju klart och tydligt att vi har fått en insignal. Och sen är det ju det att här när vi har kicken separerad. Nu kommer jag inte gå in i hela mixningsdetaljerna. Men vi kanske vill finlira den här kicken lite. Alltså EQa bort lite tråkiga frekvenser och dylikt. Och sen här så är det ju samma då med hi-haten. Den kanske vi vill lägga lite åt vänster. Och är det en stereoinstans så kan vi köra stereopan för att ha kvar lite av den högra signalen också när vi börjar panorera. Ja, och så vidare. Väldigt mycket smidigare då, och framförallt sen om vi vill ha ett reverb eller någonting sånt där på. Då kanske jag hade lagt det mestadels på snare, OH och ambience. Lite på hi-haten och självklart på pukorna också. När de nu dyker upp och kommer in i bilden. Jag tror att det fanns något fill här i slutet där vi kanske hör lite av pukorna. Nej, det var inte ens pukor med där utan det var bara... ett litet fill med hi-hat, virvel och kick. Men så här är det väldigt bra att jobba. Och separera gärna kicken som jag har gjort här då innan ni börjar sidechaina. För det är inte alltid som sagt var Logic hittar den här folder-stacken korrekt. Framförallt inte första kanalen av någon väldigt konstig anledning. Så kör jag här på sidechain. Så ligger ju den, ja ni ser här själva att det blir lite problematiskt här med, där har den i varje fall hittat första, men det är inte alltid den gör det och ibland så blir det så att den tar signalen från alla trumdelar då om den är i en folder stack. Även då att man sidechainar mot kanal 1 som i det här fallet heter Nothing för vi har ju inte kicken kvar där, så kan det vara så att sidechain-pluggen, i det här fallet DAC, får information även från snare, hi-hat och toms och sådana här övriga saker. Och det vill vi inte ha. Så separera kicken, sidechaina sen mot kicken. Så det här var lite om multi-output och dylikt med tredjepartspluggar som till exempel Tone Track Easy Drummer. Men gäller alla andra sådana här pluggar utifrån också.